Politiker i Trollhättan har ifrågasatt lämpligheten i att kaféet i skolan är öppet också för allmänheten. Lärarnas riksförbunds huvudskyddsombud i staden har dessutom kritiserat tryggheten på hela skolan, säger förbundets ordförande. Ja, jag pratar med flera ombud och just huvudskyddsombudet har ju påtalat för Trollhättan om säkerheten och bett att kommunen ska göra en riskanalys. Inte bara för det här kaféet som ligger integrerat med skolan, vilket ju visar sig att det är ingen bra idé. Men också hot och våld och säkerheten för både elever, lärare och annan personal. Men ingenting har gjorts. Dessutom påpekade Skolinspektionen i juni omfattande brister med trygghet och studiero på Kronan. I vissa klasser är studieron så dålig att läraren har svårt att bedriva en ordentlig undervisning. Skolans arbete mot kränkande behandling är dessutom otillräckligt och det förekommer kränkningar mellan elever. Skolan är därmed inte en trygg plats för alla elever. Under senare år visar statistik från Arbetsmiljöverket att hoten och våldet mot lärare ökar i Sverige. Utbildningsminister Gustav Fridolin säger att dagens händelse är ett slag mot hela Skolsverige och han kan inte gå in på detaljer angående Trollhättan, men säger att det finns brister i tryggheten generellt. Vi har problem med orosanmälningar, med skolor där man har en dålig arbetsmiljö både för elever och för lärare. Och de problemen tar vi nu itu med via Skolverket, stärkta resurser. Fridolin vill inte ha utökade säkerhetskontroller på skolor och det vill inte heller facket. Men Lärarnas riksförbund kräver förändringar. Jag är säker på att kommunhuset i Trollhättan går man inte bara rakt in och inte till politikerna heller. Så borde det vara i skolan också.